Hej och välkomna till årets första video. Det känns fortfarande helt surrealistiskt hur 2019 gick. Jag ligger på 20:e plats på mest views i Sverige på YouTube och skapade 110 videos tillsammans med mina klippare förra året. Vilket känns helt otroligt, för att det var liksom 2019 var det första året som jag verkligen satsade på YouTube. Jag la upp 2-3 videos i veckan och det gick hem liksom, ni gillar det. Det känns asfett. Så jag vill bara tacka igen och nu lägger vi det bakom oss, för nu är vi på 2020. Och jag skulle vilja börja med att läsa en kommentar som jag fick häromdagen i min DM. Jag får ju extremt mycket kommentarer där, och det är ju så att det får ju bara plats 99 stycken. Så om 99 personer har skrivit och en ny skriver, då försvinner den 99:e. Så därför kan jag inte svara på alla. Men jag ser många av er och det här är en av dem. Då står det så här: hej Lisa, du har varit en stor inspiration för mig ett tag. Vi gör inte samma grej, men ditt nytänk och din förmåga att ta för dig och våga satsa har inspirerat mig väldigt mycket. Vill bara dela med mig av min senaste koreografi med dig. För att jag någonstans vill skicka ett tack till dig för att du är så stor inspirationskälla som du är. Du taggar mig att våga satsa. Det som fastnade här, det är verkligen det här att du taggar mig att våga satsa. Och det känns som att det är det största problemet för människor, att man vill massa saker och man vet vad man vill, men man vågar inte satsa. Så man kanske tycker att det är pinsamt inför en syrra, eller man känner att nej men gud, vad ska folk säga, eller sådär. Så jag tänker att jag visar er den här koreografin som den här tjejen har gjort i inspiration till att våga satsa. Den är en minut lång, och medan ni kollar på den här så tycker jag att du ska tänka på vad du vill satsa på men inte vågar, och tänka på hur du ska våga satsa på det. Och sen sätter vi igång första videon 2020. Okej, nu ska vi dra till min och Marks andra lägenhet. Ja, ni hörde rätt. Okej, this is what's up. För, kan det vara ett år sedan, Mike, eller? Mm. Så köpte jag och Mike en ny produktion. Alltså en lägenhet som inte är byggd än. Och sen så hittade vi lägenheten som vi bor i nu. Och så flyttade vi in där. Så vi har haft en lägenhet som har stått, och så kan vi inte ha det. Så nu har vi sett oss för att sälja den, för vi trivs ju så himla bra i den här. Så det är här vi vill bo. För den andra lägenheten är sjukt fin. Och idag ska vi göra den ännu finare inför försäljning. För det är så att när ni ser den här videon, då ligger den uppe så att ni kan köpa den. Så vill du flytta till Uppsala eller bor i Uppsala och vill bo i vår lägenhet, så kan ni det. Ni kan köpa den nu. Det finns länk här nere, och nu ska vi åka och styla den inför försäljning. Jo, den heter Torgny Segerstedts allé 89. Och som ni ser så håller vi på att bygga som galningar här. Och det här området heter Rosendal och ligger ganska nära stan, men väldigt, väldigt lugnt och mysigt. Så nu går vi in och kollar på lägenheten. Yes? Hej, nu är vi utanför lägenheten. Ja. Och vi filmar ju bara så att du är beredd på det. Okej. Okay. När du öppnar och så. Okej, bra. Nu plear vi på. Hejdå. Vad förvånad de ska bli att vi kommer. Hej! Titta! Wow! Hej,
Mac. Hallå. Jag vet ju hur det ser ut här. Ja. Men jag tänkte du skulle få visa runt. Ja, det ska jag göra. Mm. Alltså det är jättehärlig planlösning eftersom det är så öppet här. Ja. Så det är både vardagsrum och kök i ett. Det är så. Alltså och det här köket är ju så maffigt. Det här är matt svart, så himla härligt. Med lite maskiner som ska strippas av sen. Men sen också med den här bänken här, att man faktiskt kan stå och jobba här och snacka med folk som är här. Snickisnacka. Snickisnacka. Jag känner också mycket drinkar. Ja, det här kan vara champagne och välkomstgrej och sånt. Det är jättetrevligt. Ja, så är det vardagsrum. Och sen måste vi nog nästan gå till balkongen på en gång, för den är också jättefin och stor. Den sträcker sig över hela lägenheten. What? Sen så ligger ju Rosendal, hela träningsområdet här borta där det finns löpabanor, det finns träning utomhus, basket, paddel, allt möjligt. Jättebra. 4 av 5 tuss. Yes. Kanon. Kul. Och här är ett litet rum. Mm. Här kan man ju ha en bebis. Mm. Eller liksom inreda. Walk-in closet. Man kan göra det liksom till ett minirum för ett barn. Mm. Ungefär som en lekstuga, för det är så litet rum. Men sen kan man också ha det som ett kontor. Och nu har vi ju all inredning här som ni kommer få se när vi ställer ut alldeles strax. Mm. Och här är också en utgång till balkongen. En till utgång. Så fortsätter vi här. Så kommer man in gång här in till ett sovrum. Här är ett badrum. Skitsnygga färger. Torktumlare och tvättmaskin och sen en sån här tropisk dusch. Du skulle bli ett mäklare, mamma. Ja. Och sen är garderober här. Så kommer man in här till ett sovrum. Yes. Och då är det också här en balkong som går längs med hela den här ytan på väggen. Och där går morfar. Ja. Där bor morfar. Hej morfar. Så om du vill bo här, då kan du vinka till min morfar varje morgon. Han kommer att vinka tillbaka. Det älskar han. Det är ju två balkonger åt varsitt håll. Så att det är ju frukost här med sol, som det är nu. Sen går ju det runt huset och sen kommer solen på andra sidan. Så nu går vi in. Välkommen. Thank you. Och här är till sovrum. Ja, här är till sovrum. Man kan ju också tänka sig att man har det ena som sitt sovrum och hela det andra som walk-in closet eller kontor. Eller man har barn. Så att man får ju egentligen plats här en liten familj eller ett par. Eller... Man kan ha precis, man kan ha kontor där eller... Vad fan kan man ha? Matrum. Vad är det? Matrummet har vi där. Biorum. Biorum. Biorum såklart. Ja då. Här har vi en liksom lite matdel till köket. Så här är det kyl och där är det frys. Så här är det skafferi typ. Ja, så här kan man ha mat. Eller så har man inte det, utan då ser det bara ut som garderober och så har man kläder här eller... 100 kameror som Mike. Vi har plockat ut grejer i samarbete med Room by Me. Room by Me har ju så mycket snygga, lite så här lyxigare grejer. Det är mycket så här sammetskuddar och fina grejer. Så allting som jag använder kommer jag länka här nere. Och vill ni handla någonting så kan ni använda koden ANKAMAN20. Det är både min och mammas efternamn. För mamma är ju inredaren som ska hjälpa till med det här. Och jag ska bara flamsa lite, tänkte jag. Nu kör vi. Okej, okej. Okay. Maffigt soffbord som har en lös bricka på. Så då om man är i musikverk så kan man ju duka upp den, så ställer man ut den direkt här på frukost. Ja, man går så här. Ja. Wow. Det är ju asfärd. Man har ju sängen också om man vill ha frukost på sängen. Här är ju en jättemysig pall. Oxblodsröd. Ja, ah, så eller snygg. Eller burgundi. Burgundi. Vi kanske också ska berätta för nya tittare att mamma jobbar ju då med inredning. Så behöver ni hjälp med någonting så kan ni bara av er till henne. Jag kan lägga hennes uppgifter här ner också. Yes. Ja, vi provar den här då. Så. Mm. Och sen kommer lite kuddar också i varma färger. Som vi slänger i här. Och de här är gjorda lite gammaldags stil. Så att det är mönstrat i sammet den här. Då gör ju att det blir ett djup i kudden. Fin. Och den här också är som en täckjacka nästan. Så. Så. Sen de här... Pallarna var så fina. Det är mina favoriter. Ja. De är ju liksom vävda och ser nästan stickade ut. Såna skulle jag vilja ha hem. Ja, och så lätta att bara flytta runt. Fina. Och
här fanns det krukor också som är, de är i plast. Så då är de så lätta att bara flytta runt, de är inte så tunga. Mattgrön. Mattgrön. Då har vi några här. Så, och ska vi se, den här lilla stilla. Passar det bra till puffen? Ja, så fin färg bara. Perfekt. Perfekt. Sen kanske vi vill ha något lite ljus, ska vi se om vi har. Mm. Så fanns det jättemycket fina affischer med olika motiv. Och till exempel, den här är ju jättefin till de här färgerna. Men jag sätter inte upp de här tavlorna nu, för då får man välja själv vad man vill ha dem. Men alla tavlor finns med, för allting i lägenheten ingår när man köper den sen. Så om du köper lägenheten, då får du vårat möblemang! Yeah! Ett litet avlastningsbord. Jag byter ut mot den här stora vasen, för den är skitsnygg. Så. Åh jävlar vad snyggt! Lampa måste vi ha. Så vi får mys. Snyggt. Snyggt. Där kan vi ha den. Är det okej att jag lägger mig? Ja, absolut. Är vi klara här eller? Ja, här är vi så klart. Fina speglar, och den här är ju tänkt att ha så här på väggen, men man kan ju också ha den som en bricka, och så fort man ställer någonting på här nu så blir det ju dubbelt så mycket ljus eftersom det speglar sig, då blir det så himla fint. Och sen har de också ett bord som också har en spegel på, ska jag hämta den? Mm. Här var alla grejerna här. Okej, okay, alright. Sovrum nummer ett. Sovrummet. Här har vi ett sängbord. Eller två faktiskt. Lampa. Här är dubbelpåslakan. Dubbelpäcke. I härlig färg. Ett till. Så det blir mjukt och gosig. Är det verkligen den vi ska ha? Ja. Add it up. Dags för sovrum nummer dos. Fint, mamma! Mm, skitmysigt, ja. Okej, all right. Klara. Mamma, jag hämtar lite sushi så jag tänkte snacka lite mer medans. Lägenheten ligger nu uppe på Hemnet, så via en länk här nere så kan ni komma direkt till försäljningen. Och mäklaren som säljer lägenheten heter Annika Bolander och är helt fantastisk. Så lyll och se om ni får prata med henne. Hela huset är dessutom byggt av trä och det är det absolut mest miljövänliga man kan bygga av. Så det tycker jag är superbra, en aspekt att verkligen tänka på inför framtiden. Vill ni handla någonting av det ni har sett, kanske några kuddar eller den här fantastiska puffen, så kan ni bara klicka er vidare via länkarna här inne eller gå direkt in på Room by Me och använda koden ANKAMAN20 så har ni 20% på inredning. Alltså, what the fudge? Sushi time.